it's dressed in white. Hej! Det är jag som är Lennart! I'll rent a gleaming limousine. Ja. Vi är i direktsändning här från år 1959. Något fantastiskt har hänt. Vi är här för att ta reda på vad det kan vara för någonting. Följ med. Ja, vi är på plats här i Kapista och Eskil och Katarina står framför mig här. Jag undrar, hur känns det? Och grattis, Kat. Det känns helt fantastiskt. Absolut, det är ju fantastiskt det som har hänt. Son eller dotter? En son. En kraftig son har Katarina fått fram. Det var fantastiskt. Ja, det var en fantastisk händelse i vårt liv. Det var trevligt att höra. Mm. En fråga. Planerar ni att det ska bli en riktig bonde det här? Det tycker vi väl. Ja. Han ska ta över gården självklart. Ja, så det ser vi fram emot. Ja. Och hur går det med torken? Den ska vi bygga upp och sen ska han få lära sig torkens alla regler. Ännu en gång. Gratulerar. Tack så mycket. Tack, tack. Tack. Oh, jag undrar hur det går. Jag undrar om de hissar flaggan. Oh. Smörja. Torr smörja. Smörja. Damm torken fri. Dammsmörja. Oj, oj, oj. I direktsändning här från 1965. Och här bakom så ser vi en av traktens duktiga traktorförare. Sexårige Lennart Pettersson. Göra på något sätt. Ja, men det gick bra. Det gick ju bra. Ja. Och du är hel. Ja. Vi måste hissa flaggan nu, ja, när det gick så bra. Det gör vi. Det gör vi. Det gör vi. Ja, vi... Tack snälla pappa. Ja. Ja. I direktsändning från år 1978. Bakom mig har vi en duktig traktorförare, Lennart Pettersson. Oj! Inte bra. Vad har vi för problem? Jag körde på Saaben. Dörren där fram.
Ja, men det var ingen större skada vad jag kunde se. Nej, men... Om... Vad tänker du nu? Om jag kör på en gång till, då får jag ju bägge dörrarna utdyta. Då blir ju saven som ny. Det gör jag. Ursäkta, men så får man nog inte göra. Hur planerar du? Ja, tack. Jag måste hissa flaggan! Much about dancing, that's why I got this song. One of my legs is shorter than the other and both my feet's too long. Of course not right along with them, got no natural rhythm, but I go dancing every night. Hope one day I might get it right. I'm a dancing fool, dancing fool, dancing fool. Folks all dressed up like they's fit to kill. I walk on in and see them there, gonna give them all a thrill. When they see me coming, they all steps aside. They has a fit while I commit my social suicide. I'm a dancing fool, dancing fool, dancing fool, dancing fool. Helvete gör ni? Vi är direkt sen 1977. Vi är på en festplats i Sverige och här är fullt med ansvarsfulla ungdomar. Jag undrar, varför har den här personen en dansläckare? Jag vet inte, men han verkar vara bombad. Jaha, vi ska höra med honom själv. Är det här Lennart? Ja. Vi har en liten fråga här. Varför har du en brandsläckare? Jag är vargar med. Jaha. Inga vargar här? Nej, det ser du. Det fungerar. Det här måste firas. Det finns inga vargar. Nu måste flaggan upp.